Vid min sida har jag farbror Poon och han ska ta och laga... tre stycken wokade kycklingrätter. Just precis. Och idag ska vi börja med Sichuan-kyckling. Exakt. En het och blommig och god sådan rätt. Det är väldigt aromatiskt, Filip. Det här, så Sichuan-pepparen är ju väldigt, väldigt aromatiskt i sig. Mm. Så det ska vi då blanda i en rätt här nu. Och det är ju någonting gott med just wokade rätter som vi tar och sätter igång med direkt faktiskt. För det är... ska vi prata wok hej? Ja, wokhi är någonting som vi använder när man wokar. Man pratar om wokhi. Mm. Wokhi är då någonting att man håller igång värmen, man håller igång grönsakerna hela tiden. Det ska gå runt hela tiden. Så man ska inte låta det vätska för mycket, utan det helt ska man då, det ska ånga hela tiden. Exakt, det ska bli någon typ av rökighet kring det liksom. Det är det som är wokhi. Men jag vill också slå ett slag för det, att när det gäller woken, woken är egentligen, det behövs eld, eller hur? Ja, värme skulle jag säga. Du har ju gaspis hemma. Mm, det har jag vi. Har inte det. Men så, alltså, en wok är bra att ha om man har gaspis eller eld. Liksom. Men har man inte det så funkar en stekpanna också. Eller en traktörpanna. Ja. För att egentligen så värme som bildas här är inte det där powerfulla som man är ute efter. Skulle jag vilja säga spontant. Och jag ska släppa in på lite tips där. Ja. För att få wok i när du har en traktörpanna eller stekpanna. Mm. Då ska vi säga så här. Använd två stycken. Mm. Värm dem samtidigt och sen när den ena då, när du känner att nu börjar det bli liksom lite för lite värme, häll över det, fortsätt den nära, så upprätthåller du värmen hela tiden. Nej, klockan, ja. Mycket bra tips. Farbror Kafat för övrigt, som ni inte vet heter han. Han har varit med innanför kanalen, han var med i halv åtta hos mig och han är även mattelärare. Surprise, eller hur? Matte är nu. Tack så mycket, Filip. Det är roligt att vara tillbaka här igen. Ja. Så är det, Filip. Är det lite komiskt att du är mattelärare? Klassiskt asiat liksom att vara mattelärare. Så, du... matte är mitt favoritämne. Och jag tycker det är så roligt. Ja, det är... det vet du inte. Ja. Mm. Så, idag ska vi göra så här att vi ska börja med det här. Sichuan-kyckling. Mm. Och jag har då tagit kycklingfilé här. Som jag har strimlat. Och nu tänkte jag marinera med lite soja. Och ta den här lätta varianten, den här tunna sojan som inte ger så mycket färg utan mer sälta. Ja. Och det gör jag bara så här. Den ska ligga en liten stund. Nu ska jag blanda runt det lite. Mm. Ska vi ta en lite större skål kanske? Jag kan inte att det blir för mycket smuts över den här. Ta den här. Vi jobbar här. Vi tar här. Ja. Lite. Tack. Ja, det var lilla. Snyggt, snyggt, snyggt. Nu kaffet har jag lärt mig väldigt mycket i mina dagar. Och nu till denna första rätten. Det kommer vara hetta. Vi pratar namnes liksom i munnen också. Tack vare de här rackarna här. Sichuan-pepparkorn. Som är ju en blommig, egentligen inte släkt med peppar. Men en blommig, het, god rackans korn. Som lite smarrigt helt enkelt. Ja, då har du då gröna och röda sichuan-peppar. Men jag tänker bara göra så här. Jag tar några stycken och så krossar det igenom. Mm. Så, ja. Det är så fint att höra såhär mortlad också. Ja. Ja. Skåningen. Mortlade typ. Så jag tar några stycken här och sen gör jag bara... smart. Ja. Och det är så man gör helt enkelt. Krossar det lite så. Mm. Och detta kommer gå snabbt som sagt. Men vi gör tre olika härliga okrätter. Den första nu kommer bara bestå av vadå i princip? Vi kommer då att ha lök och vi kommer ha paprikan som du har strimlat. Mm. Och så kycklingen. Vi har lite chilipeppar. Just det. Kan vi prata lite mer om dessa då? Ja. Eller? Ja, du får gärna säga någonting om det. Okej, det är torkad chili som ser ut typ så här. Och dessa här är egentligen, är de speciellt med dem? Det vet jag inte. Du upptäckte dem var ganska de, så. De är väldigt starka, de det ska vi säga. Starka, så var försiktig med dem. Ja. Normalt är det så att man kan dela på den här och så blanda i rätten. Men är det så pass starka så kanske man ska ha jag kommer göra så här. Vi blandar in dem helt idag. Ja. Och sen är det så att man tycker det är för mycket bra hetta. Då kan man liksom, man kan låta bli dem helt enkelt. Ja. Men som sagt då, det är en ganska... den är powerful. Powerful. Mm. Men detta är en het rätt. Ja, men så är det. Det är det vi kan komma till. Mm. Okej. Okay. Bra. Känner vi oss klara för preppen då? Då har vi nu preppen. Nu har vi det preppat där. Vi har löken och vi har kycklingen i marinad. Så att vi drar igång. Eller hur, tycker jag. Och generellt så här nu. Har allt missat och klart? Så här, missen platsen ska vara på topp. Vi jobbar vitlök. Vi har ingefära uppskrivet. Vi har lök, chichuan. Vi har allting liksom redo.
att hoppa in i wokpannan här bara. Ja, så, och till detta ska vi göra såklart såser. Och då har jag något som heter Dobinjeung, eller Dobanjang som det heter på svenska. Och är egentligen fermenterad chilibönspasta med sojabönor. Ja, och den är väldigt, väldigt aromatiskt också. Den ger väldigt karaktäristiskt. Men också, var försiktig, för den är väldigt stark. Den är väldigt stark. Ja. Ska ha. Och så. Vi har ju bara slå också. Hittar man inte denna så finns det ju asiatiska livsmedelbutiker, så kan man köra sambollek eller något liknande också. Det blir inte samma sak, men det blir ändå gott i sig. Det är en god ersättare. Ja, det är en bra ersättare. Ja. Och såsen här är bara sojasås, japansk soja, domajang och sen lite vatten ska vi ha i. Sen har vi lite sesamolja också, för det är ju trevligt. Det är jättegott, ja. Ja, Filip, då drar vi igång, tänker jag. Tycker jag. Ja, då behöver jag lite olja ifrån dig. Här behöver den, ja. Tack. Så. Vad gott ska bli med wok. Fint, fint. Okej, vad börjar vi med? Ja, då kör vi. Jag kör löken. Den får svetta till lite. Mm. Och som sagt, när du wokar, rör sig hela tiden. Låt den inte stå för länge. Man kan ju... Och kör det här i stekpannan. Det är bara liksom att röra runt i stekpannan. Mm. Det är viktigt också att man får inte låta... Alltså grönsaker ska fortfarande ha textur. Du vill gärna ha lite textur kvar. Det här krispigheten. Och det är egentligen det som karaktäriserar wokning. Yeah. Att det ska gå snabbt. Det ska inte hinna bli mjukt och alltihopa. Så, nu har jag det. Det räcker den för löken. Nu kör jag in paprikorna här. All right. Snyggt, snyggt. Så vi kommer lägga upp det här. Jag ska bara... Sådär, det räcker så. Snyggt. Så nu tänker jag att jag... Det är jävligt mysigt att laga mat för det. Kommer. Ja, det är så roligt tror jag. Det är så kul också för... Alltså, hemma hos Kafat så är det ju alltid full rulle. Mycket mat. Kylskapen är sprängfyllda av matsaker. Och vi har alltid så himla mysigt när vi sitter där. Nej, men det är också så när man kommer hem till någon då. Det är inte så att man måste annonsera det för övrigt. Hej, nu kommer jag. Mm. Och då öppnar man kylskåpet och så kollar. Mm. Vad har du? Mm. Ja, så gör man någonting av det. Lite som vi gjorde idag. Ja, exakt. Mm. Så är det. Ja, och nu så kör vi proteinet här. Så jag ska försteka det här. Så, som sagt, varm wok. Precis i början här nu så kommer jag låta kycklingen ligga i lite för att jag ska få lite yta på den. Man hör liksom att det sisslar till här då. Så där, nu får jag lite färg på det här. Ja, det är en härlig yta som bildas. Ja, som har precis. Liksom soja, det är det du vill ha. Liksom en bra stekyta vill du ha på det här. Mm. Och vad går vi här nästa? Och nu ska bara låta det här gå från här och sen efter det så ska jag ta upp det här. För nu är då nästa steg att göra själva köttsåsen. Så jag ska bara få den här kycklingen till att få lite färg. Och kycklingen är som sagt, den är väldigt mör, den är en kycklingfilé. Det går rätt så fort också. Men man hade kunnat köra kycklinglår eller liknande också? Eller? Det är en variant där att man kan använda kycklinglår. Och vi kommer då att kunna se liksom en annan rätt med en kycklinglår. Men den här rätten lämpar sig bra med kycklingfilé. Eller kycklinglår fungerar jättebra också. Så där, det räcker där. Då tar vi upp det här. Och nu kommer jag då att förbereda såsen. Så det vi ska göra nu. Lite olja. Hackad vitlök. Hur många var det? 2-3 stycken hackade? Nej, ungefär 1-2 hackade kan man säga. Och jag tycker om det där med hacka och låta det fräsa lite olja för att få ut det här vitlökssmaken. Jag har lite strimlad ingefära. Och sen kör jag in chichonpeppan som jag har krossat. Sådär. Det här får fräsa till sig. Inte för länge. Nu är det klart. Och nu kör vi in resten. Så lök och paprika. Det doftar magiskt här nu. Ja, det här är helt underbart det här. Mm. Kycklingen. Och nu, lite chilifrukter. Och lite till tycke och smak, men som de här är så starka. Jag tar inte så jättemånga, men vi tar några stycken i alla fall. Sådär. Men dessa också kan vi tillägga, man behöver inte äta dem, utan de är mer för att ge en aromatik till rätten i sig. Och smaken, ja, framförallt. Ja, och det ger ju den här hettan att kunna balansera då. Tycker ni om mycket starkt, använda alltihopa. Mm. Så Filip, då har du förberett en liten sås till mig här. Mm. Jag tar den. Så jag tänker att den här
Nu är det det här. Väldigt, väldigt starkt. Ja, det var faktiskt väldigt starkt. Vi kommer att göra så här. Jag kommer att blanda in en liten bit av det här. Och sen ska jag smaka av det. Och tycker vi att vi ska vara starkare så tar vi in lite till. Jag vill ha salt eller räcker det med soja? Du har sältan i sojan, du har den här också. Så du har väldigt aromatiska smaker i det här nu. Mm. Så jag tycker att det räcker det. Men vi ska smaka av det i alla fall. Oh, ja. Kan vi ta... Nu tänker jag. Det här måste vi ha. Då tänker jag, lyssna, lite MSG. Just det. Ah. Så, nu ska vi vara. Så, håll som sagt den här igång hela tiden. Du får inte fastna, du får inte... Så, det här med walkie kommer tillbaka här igen. Så jag vill lite MSG. Så lite grann där. Och jag tar in. Det är man bara i slutet egentligen bara. Så ja, jag tycker ju att salladslök, det har man i. För du vill inte ha det mossigt. Utan... Vad säger du? Mossigt? Det är inte mossigt. Alltså, jag ville få fram chauffören. Ja, lite crunchy. Sådär. Yes. Och nu tar jag... Mossigt. Jag tycker han. Åh. Filip. Mumma. Det här, chersonpepparn, hettan, aromatiska. Så där ja, vilken skapelse va? Alltså det är nästan som att bli lite sugen. Ja, det blir man ju, absolut. Ja. Du, den här ska vi plinga micken senare när vi väl ska äta den. För vi är inte klara än ju. Vi ska göra två till goda rätter. Och rätt nummer två som vi ska wokka är vad då, Kaffat? Det är wokad kyckling med hoisinsås. Just precis. Och vad är då hoisinsås för de som undrar? Ja, hoisinsås, det är faktiskt fermenterade bönor. Ja, exakt. Så är man då i princip. Med vitlök, socker och five spice. Så vi ska vara ganska så umami-rik sås. Det är väldigt... Det här kommer att bli en umami-bomb. Tro mig. Och det gillar vi. Ja. Vilka grönsaker behöver vi då? Vi kör igång nu. Och vi har då broccoli. Mm. Vi kommer att ha sockerärtor. Mm. Sen kommer vi att köra in lite svamp. Och lite böngrodor. I allt detta. Mm. Och det är så kul för både du och pappa säger böngrodor. Ja, det gör vi. Men det är böngruddar. Pappa säger också, jag bara, böngruddar. Ja. Klassiskt pappa. Alltså. Så är det. Jag kommer göra så här, jag kommer marinera kycklingen också. Mm. Så den här gången, då använder vi lite kycklinglåfilé som jag har strimlat. Mm. Och det är så här, återigen gänget, ni kan ju använda vilket ni själv vill. Kycklinglåfilé är ju lite mörare tycker jag, och du. Ja, jag tycker också det. Det är godare, helt ärligt. Ja. Men ja, vi måste. Vad vill du ha i? Soja, Filip. Ja, yes, thank you. Av den. Sådär. Jobbar vi i five spice också, eller? Vi kan ha lite five spice i. Det kan vi absolut ha. Mm. Sådär. Och five spice finns att köpa i asiatiska livsmedelsbutiker. Nu, detta är egentligen en fem... Vad heter det på kinesiska? Fem kryddor alltså. Och det består av sichuanpeppar, det består av kryddnejlika, stjärnanis, kanel, fänkålsfrön och ibland lite annat godheter i. Men det är liksom en mustig aromatisk sån. Väldigt aromatisk får man säga då. Ni borde veta det by now för ni har hört mig använda den flera gånger här på kanalen. Ja. Det blir bra det. Sådär. Du, jag tänkte nu också på en sak. Vissa tänker att man ska så här marinera kyckling för att få det mörare. Vad är den så här klassiska kinesiska tekniken att göra det då? Ja, det är så här. Inom kinesisk matlagning använder man bikarbonat. Just det. Som man har blandat in för att få köttet lite mörare. Men kyckling i sig är redan mört som det är. Mm. Så här använder vi inte någon bön. Det behövs helt enkelt inte. Utan lite sälta, lite soja då. Och som vi hade nu. Lite, lite five spice. Och det räcker alldeles utmärkt till marinaden. Och låt den ligga en liten stund. För kycklingen, eftersom jag har skivat så tunt, så kommer det att ta till sig marinaden väldigt så fort. Mm? Jag har gått på en salladslök här också. Jag tänker vi kan toppa med sen. Ja, och jag tänker då att broccoli. Mm. Vill du ha med sån här bit eller vill du ha större? Eller mindre? Ja, det blir jättebra. Ja, det blir kryddning liksom. Mm. Och så här också, ni kan ta det ni har hemma, det ni har. Har ni kål, ni kör för det. Har ni liksom zucchini, ni kör för det. Det är lite så kylskåpsrens i det hela. Det är lite så, man tar vad man har. Det är, vad heter det här? Kajsavaj, va? Man tar vad man har. Okej, okay, det var en annan epok det där, kanske. Ja. Jag var inte med på den. Ja, men det... Jag vet inte. Ja, okay. Ja, men hon levde nu inte på min tid heller, så att... Okay, nej.
Men du är ju lärare, eller hur? Så är det, ja. Jag är mattelärare idag. Ja. Och jag kan garantera att ni där hemma märker typ att han är pedagogisk av sig. Sätter han för sig, sätter du som pratar mat. Jag blir bara glad. Ja, men det är så. Jag tycker det här är roligt. Om det är matlagning eller om det är en lektion, en mattelektion eller en NO-lektion. Det är lika roligt varje gång att kunna få berätta, att kunna tala om hur man använder. Och matlagning, som sagt, det blir ett resultat av det. Ja. Och man ser ju det. Och... Mm. Det är ganska logiskt liksom. Ja. Egentligen, ja. Ja, du var klar där, ja. Ja, vi är färdiga här, va? Så att, jag tänkte när svampen är klar så ska vi börja woka. Ja, perfekt. Ja, jag ska bara öka den här löken lite snart. Ja. Ja. Ja, då vill du hacka den så blandar jag så. Det gör så, jag sa. Precis. Så svamp, sockerärtor, salladslök, lök och broccoli ska vi ha. Och nu ska jag bara blanda såsen. Nej, vi skippar att blanda såsen. Vi bara går i med hoisin, five spice, lite sesamolja. Ja, exakt. Räcker inte det typ? Det blir hur bra som helst. Ja. Som sagt, vi har många grejer här. Vi har ju umamin här, vi har umami i svampen, vi har umami i kycklingen. Umami där. Ja, så det blir en umami-bomb det här som vi sa. Bam. Okej. Okay. Kör vi! Neutral. Det är antingen är det rapsolja, typ solrosolja eller typ jordnötsolja. Ja. De använder i Kina. Yes. Oftast. Jag föredrar såklart rapsolja. Rapsolja, det är jättebra. Mm. Absolut inte olivolja. Olivolja har ju sin väldigt mycket smak i sig. Och det påverkar ju själva matlagningen. Ja. Nu tar vi löken. Och så tar vi då broccolin i. Just det. Och svampen. Exakt, för de här tre tar ju liksom längst att tillaga, så om man tänker till, så man börjar med det som tar längst tid och sen så har man ju dem som tar lite mindre. Så är det, och vissa grönsaker behöver bara liksom träffa wokpannan så är de klara, så att vi tar de här som tar lite längst tid. Mm. Och som återigen, ständig rörelse, värme. Så, nu har det här fått steka till sig de här grönsakerna som tar lite längre tid, så nu ska vi in med resten som tar lite kortare tid. Sockärtor, bönngrudor. Bönngrudor. Och bambu. Just ja. Det är lite så här kyckling med bambu-version av det hela, eller hur? Ja, det blir det. Men som sagt, vi har ju så mycket mer än bara kyckling med bambu. Utan vi har också svamp och vi har lök och... Och nu ska detta bara få ge en liten... Det ska bara stekas till det här. Allting ska inte vara färdigt för att vi ska då ha en kyckling så småningom för att få ihop hela rätten. Och sådär. Nu räcker det här. Nu lägger vi upp det. Ja, det ser ju gott ut alltså. Man märks att detta kommer bli som en god vacker. Så. Och som ni säger då, grönsakerna är inte färdigkörda än, det är fortfarande mycket fräschör kvar och det är så vi vill ha det. Så nästa steg nu är att vi ska köra kycklingen. Och låt kycklingen ligga in. När du har lagt in kycklingen så låter du få en liten stekyta. Så lägg in alltihopa. Platta till det lite. Och här hör vi då det fräscher. Så ska det låta. Så där ja. Nu har vi fått lite stekyta. Så, nu har kycklingen kört. Det är inte klart än. Utan det har fått en väldigt fin stekyta. Vitlök. Ingefära. Fan vad du är pedagogisk och bra. Det är fan fantastiskt. Tack! Det är som att du är... Ska stå i vilket kök som helst och brassa käk. Fan vad kul. Mm. Och nu när vitlöken och ingefär har fått steka till sig, nu ska vi in med resten av grejerna. Så, alla grönsaker. Kycklingen. Nu ska detta wokas ihop. Nu blandar jag in hoisinsåsen. Efter tycke och smak, det här är inte så starkt med sötma och med umami. Så, två, ja. Tre rejäla skedar. Och sen lite sånt här också va? Ja. Tack. Kommer du ihåg five spice? Ja. In med lite grann. MSG? Såklart. Varför inte? Nu börjar vi bli färdigt här. Ja. Doftar gott. Så. Vi tar lite vatten.
Nu så, Filip. Nu börjar vi färdiga. Och det sista. Nu kan vi faktiskt slå värmen. Och det sista är lite sesamolja. Och sesamolja är en smaksättningsolja. Så man ska inte använda som en olja utan mer en smaksättning. Så där lite grann. Så det ger den här karaktäristiska sesamolja smak. Mm, nötighet va? Ja. Ja, fint. Och nu är det färdigt. Och nu ska vi lägga upp det här. Sådär, då var andra rätten klar. Och nu den sista rätten. Som är en av mina absoluta favoriträtter. Kyckling i sötsursås. Så är det, Filip. Gott. Då kör vi då. Det gör vi verkligen. Du, jag tänker så här. Vi har då både kycklingfilé och kycklinglåfilé. Mm. Och det är så, precis så. Det tycker jag smakar vad man vill ha. Så nu tänker jag att vi kör in båda två. Absolut. I den här rätten. Det tycker jag också. Ja. Och det är bara för att vi hade det hemma helt enkelt. Så vi tar det. Det spelar ingen roll vilka man tar. Man tar det man har helt enkelt. Ja. Det är åt det där igen. Men både du och jag föredrar kycklinglåfilé. Ja. Alla gånger. Den är lite, vad ska jag säga, marmorerad är den. Marmorerad? Ja, den är marmorerad. Så det är inte liksom, det är lite fett insprängd i det. Ja. Det gör att det blir lite mörare. Det gör ju det. Ja. Det gör det. Och till en klassisk kyckling sötsås. Så har vi lite annars uppskuren här nu, färskt. Går att köpa burk också såklart. Vi kommer jobba lite rödlök så du får skiva upp om du vill. Ja. Och så har vi paprika också. Jag kommer inte använda all paprika, men en bit av det. Tänker jag med. Och jag kommer börja med att marinera kycklingen. Så här. Så. Det var lite soja av det, Filip. Ja, ja. Över den. Tack för det, ja. Ja. Och så här. Klassiskt så brukar vi fritera detta eller göra någon typ med majsena eller stärkelse ut på som man steker under hår så blir det lite krispigt på utsidan. Men detta är en lite enklare variant för att du hemma ska kunna göra det också. Så det är att vi kommer bara steka som det är och sänka på med den goda såsen. Ja, precis. Vi glaserar med den sås. Och då är det det här då som jag har lite lätt att förbereda på. Detta här, det är den sötsura såsen. Om vi doppar våra fingret och smakar. Den smakar på gränsen till äckligt. Vilket den ska göra. Visst? Det är hög syra i den. Mm. Den är tomatiserad. Väldigt kraftig. Och så ska den vara också. För när vi använder detta och sen glaserar kycklingen och alla grönsakerna. Ja, då försvinner det här in i rätten. Mm. Det blommar liksom ut. Så det blir en väldigt harmonisk och fin sås. Va? Och vad detta är. Det är enkelt bara ketchup, risvinäger. Alltså sådana här ökar. Går att använda ättika också. Soja och socker som man bara kokar ihop. Och jag har dessutom gått in med lite kinesisk sojasås för färgens skull. Så den är lite mer murriga och röd. Mm. Som jag bara kokat i princip till sån här konsistensen. Ja, vi ska använda det sen. Och vi kan säga att recepten till allting finns såklart inne i beskrivningen. Ja, det var det. Nu väntar vi alla på dig i din upppackning av lök. Precis. Vill du använda denna istället? Ja, jag får inte. Du gillar ju den med. Ja, det här. Alltså, en grej, Filip, måste jag säga. En kocks bästa redskap, det är ju välslipade knivar. Alltså, det här, ni ska veta, när man bara trycker till här, det bara försvinner. Ja, det är fint. Det är också för den här spelar snygg. Man behöver inte ens ta i. Nej. Nej, den är fin. Man gillar den där. Ja, den är rik. Den är god. Så. Det är lite poetiskt, eller hur? Eller hur? Ja, så. Nu, Filip, nu har vi förberett allting, så nu ska vi börja boka. Exakt. Oh, innan dess. MSG kommer gå i med såsarna och kryddan. Du hittar det i alla asiatiska livsmedelbutiker. Ja. Men det är också en del av kryddandet i Kina, helt enkelt. Ja, och vad är det MSG till för? Ja, vad är det? Ett ord. Umami. Umami. Gott. Okej. Men jag tänker, jag kommer åt låta dig med boka lite igen. Ja. Du är så otroligt bra på det. Tack! Ja, men då kör vi då! Mm. Tänk på det när ni är hemma och ni förbereder rätter. Har ni en stor mängd protein så häll inte in all protein samtidigt utan dela gärna upp det i två omgångar. För just det, så att du inte kyler ner stekpannan.
så har man inte tillgång till riktigt, riktigt värme hela tiden. Så gör det, dela upp det två gånger, så får ni då den här wokie när ni steker. Så vitsen med det här är att vi ska få en fin stek ut av kyckling. Vi ska inte köra färdig den än. För kör du den färdig och när du blandar in alla andra grönsaker så har då proteinet blivit torr. Och det vill vi inte ha. Så nu kommer jag ta upp det här. Nu går vi vidare på nästa moment. Vitlök. Lite ingefära. Nu har vi in löken. Så nu jobbar vi egentligen med aromatik. Liksom. Vitlök, ingefära och rödlök. Ja, allting för att det ska wokas ihop av detta. Mm. Och jag kör in paprikan också. Gott. Och här är då, alltså man vet att det kommer bli gott. Det är goda grejer i. Så. Återigen, rör runt, låt det inte bränna. Nej, fan, man vill man bara, vad vill man här? Man vill bara lätt bara ta bort råheten från dem, eller hur? Ja, och det är så här, det är som du, ska, du vill få ihop rätten samtidigt som du vill ha chauffören kvar. Krispheten i grönsakerna. Så vi, därför vill vi inte köra så länge i wokpannan. Sådär, nu är alltså kycklingen in nu. Så, får ihop hela rätten. Nu tar vi såsen. Så, nu börjar det klart här. Nu kör vi in resten av grönsaker. Så vi tar ananasen. Och till sist salladslöken. Sådär då. Där var de. Ja, Filip. Vi är färdiga. Bra jobbat. Fantastiskt jobbat. Du, vi smakar på det här va? Det gör vi. Gott, bra syra. Smart. Det är lagom så här, lätt att göra också. Gott till vadå? Typ ris och... Till ris. Ja, nudlar också va? Och då ska jag säga samtliga de här rätterna. Då ska man tillföra någon form av kolhydrat. Typ och, bröd. Ja, bröd kan man äta till, men jag hade då tänkt närmast ris över det närmsta. Jag tar lite av den här goda hojsingen också. Ja. Oj. Smaller, jag var varm nu. Men man gillar ju five spice, den är aromatisk. Jag förstår det. Ljud och kraft liksom. Rund smak. Smarrig. Den blir bra. Men som sagt, det här kan man reglera med hur mycket hetta man vill lägga, men vi provar. Men jag sticker med att det är lite floraliga med hetta hållet såklart. Men det här med ris kan jag tänka mig bara så jag slutar bli fint. Tack för att du vill komma och hjälpa oss och mig att lära oss laga lite wokade rätter. Kanske. Du, Filip, det här var jätteroligt att vara här igen. Tack så jättemycket. Tack själv och tack för att du vill komma helt enkelt. Hörrni, recepten hittade i beskrivningen. Det var allt för den här gången. Vill ni se mer av Kafat, vilket ni vill, skriv en kommentar. Och säg då också vad vi ska laga. För vi öppnar för det, eller hur? Absolut. Bra möjligheter. Succé. Ha fint. Tack så mycket. Hej då.